ganska tydlig där, men där har du den rollen på tommen. Alltså det jävla sövan går och så är det den här space-lyden, så jag tror det är den bästa platsen. Ja, vi tar det här. Ska jag spela? Okej. Porno. Rent porno. All right, Lars. Nu ska jag... Nu ska jag ta av någon i syntan där. Bit med basic. Kommer du då? Kunde ni hålla på sån här... Alla lydna de spelar in, hur blir de av? Det där var ju inte brukt. Tack för mig. Det är minst confident slut. Utan muskeln för en östras flippa luxusvara till den sista. Hänga med två damer som törstar. Äta nog afrodisiak, easy peasy. Bara putta mun till källa. Slurpa i dig mineral och finna kun i havet. Och en harubonde som höstar på kassan. Yeah. Luxus. Tänk jag något luxus. Det skulle tufft. Det är väldigt härligt att bara roa sig. Ja, det